Ja, det här är mars morgon här i påsk. Imorgon så är det sommardaggivning. Nej, sommartid. Och vi har idag den 30 mars. 30 mars är det idag. Så vi är en månad inne på våren. Och imorgon är det sommartid, som sagt. Vi går över i sommartid imorgon. Men det skulle man ju inte kunna tro här. Verkligen inte. Utan detta ser ju ut som en dag i januari istället. Ja. Det är minus 3 grader ute. Och det har ju snöat rätt så mycket i natt här. Det ligger cirka 5-6 centimeter kanske ungefär. Ja. En vårdag 2013 i påsk. Sommartid imorgon. Så är det.